Hej! Vi är det ledande exportföretaget för industriell automatisering i Kina. Här är vår Siemens XC7090 och 0XX840 AB0 artikel. Siemens XC70-serien Master drives är en av våra styrkor. Här är vårt cellukeson 942470 relä. Det är ett 25A, enfas halvledarrelä. Här är vår BU0026KVS068. BOKVS068 Velocity-sensor är en av våra hetaste artiklar. Alla är nya med ett års garanti. Vi har dussintals märken och miljontals produkter i lager. Välkommen din förfrågan.